gör nästan vad som helst för att få ett vackrare hår. Men så kommer det en dag när ditt hår inte längre gör som du vill. Det beror på att håret är skadat på djupet. Nya Dove Intense Repair med patenterad Fiberactive-teknologi tränger ner på djupet och bygger upp hårets fibrer inifrån. Ditt hår är reparerat och har fått nytt liv. Nya Dove Intense Repair. Expertvård för skadat hår. I hope you enjoyed the ride. Nice car. What's the price? From 134,900 crowns. This is so not us. Dacia Duster. Från osannolika 134 900 kronor. Drömmer du om ett växthus i din trädgård? Då ska du skaffa Villa Gardens nya katalog. Vi har 25-årsjubileum i år och firar just nu med 10% rabatt på hela katalogsortimentet. Villa Garden. Skapa rum i trädgården. Välkommen till Kakeldags. Fem butiker fyllda med ny inspiration. Just nu har vi vitt kakel för 169 kronor och golfklinker för bara 149 kronor kvadraten. Välkommen till Kakeldags. Promenera och på kalorierna ha koll. Attrakt firar succén med fortsatt specialpris på Intersport, Clas Ohlson och Life. Nu finns Bravo med fruktkött. Och såklart utan. Men nu finns den med. Ja, och utan. Men med också. Och utan. Med. Utan. Med. Just det, nu finns Bravo med fruktkött i fyra goda smaker. Bravo. Eksem kan vara riktigt plågsamt. Nu finns äntligen Dexem. Dexem kräm, foam och head. Stillar klådan, förebygger infektioner och gör huden mjuk. Har du eksem? Prova Dexem. Septembers nya internationella album är här. Love CPR. Hela 14 engelska hits samt 5 svenska bonusspår. Från tv-succén Så mycket bättre. Mikrofonkåt. Kärlekens tunga. Vem ska jag tro på? Plus Baksmälla med Petter. Samt exklusivt vid Björn Fredriksson. September. Nytt album ute nu. Första gången du använder Silit Bang kommer du förundras över hur lätt smuts och tuffa fläckar försvinner. Utan att du behöver skrubba. Den klarar vad som helst. Du får en kick av resultatet. Du vill bara fortsätta och fortsätta och fortsätta. Hej. Silit Bang. Rengöring med wow-effekt. Ett oberoende test från Testfakta bevisar att Silit Bang är bäst. Wow! I've got a big dream to get to the big time. Med Superb Kombi får du mer av allt. Just nu har vi kampanj på fyrhjulsdrift. Alla borde köra Skoda. Redan på 70-talet lärde vi oss att göra god lasagne. Kolla lasagne, älskling. Lägg ägg. Ja. Vi gör den än idag. Och nu finns den dessutom som familjeförpackning. Vi kallar den för Karins familjelasagne. En gång ska du segla med Hurtigruten. Du har ju sagt det. Då ska du få uppleva vardagen längs leden som Hurtigruten har trafikerat i 117 år. En gång i livet. Men när är egentligen en gång i livet? Är det inte nu? Snart? Boka din resa på www.hurtigruten.se eller din resebyrå. Är du förkyld? Då ska du absolut prova Kanyang, Sveriges mest betrodda och mest använda förkylningsprodukt. Men om du är trött, då ska du prova Shisan, som är årets egenvårdsläkemedel 2010 och Sveriges mest använda vid trötthet.
Vi på Grandiosa gör allt för att ge svenskarna den bästa pizzan. Därför är vi glada för vår senaste nyhet. Det ska vara större, krispig, stenugnsbakad. Extra allt ska det vara på, som en hämtpizza. Sådär ja. Grandiosa extra allt hämtpizza. Nu med mozzarella, tomat och pesto. Roxette är tillbaka med ett helt nytt album. Roxette Charm School, årets mest efterlängtade comeback. Pizza, ny stark smak. Burning pepper. Snart är det dags för årets gaygala. Se vilka som föräras titlar som årets homo, årets hetero, årets tv-program, årets tv-stjärna, årets svenska låt och årets artist. Det blir humor, sång och dans för hela svenska folket. QX Gaygala ikväll 21:30 i TV4.